Vi har sett det förut och vi kan se det igen. Magnus Kjellanders underbara mål mot Örebro är toppen den här veckan. Det var inte illa där, Thomas. Det där minns vi naturligtvis länge. Vad vill du minnas ifrån den här kvällen i Sundsvall? Jag vill minnas Per Nilssons mittbackspel och ändå den offensivlusten.